God morgon, god morgon! Vi säger god morgon där i klippet, va? Det skulle vi kunna ha med också, att du är så inte jävla osäker. Varför är du osäker? Vi säger alltid god morgon. Jag vet, men ska vi inte börja med något nytt? God kväll allihopa! Exakt. Det är ju så här att vi har varit på otroligt många fabriker. Vi har testat hur de tillverkar godis, chips, lite allt möjligt. Men... polka. Polka har vi också gjort. Ja. Polkagris i grannar. Alla andra produktioner vi har varit på, det har varit så här stora fabriker, stora band, stora produktioner. Idag ska vi till ett jättelitet, får man ändå säga, mysigt ställe. Mm. Göteborgs enda riktiga chokladfabrik. Tyvärr kan inte Jonas vara med idag för Love har blivit lite sjuk. Så det är jag och Carl som kör idag. Och Niklas då. Lille Peter Niklas. Nej, men vad säger du? Nu står vi utanför Storm och Billes chokladfabrik, ja, här i Göteborg. Och det är alltså enda chokladfabriken som gör choklad i hela Göteborg. Mm. Oj, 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 jag har inte choklad. Med fullt med oboj. Hallå, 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 hallå. Lukas, här luktar det choklad alltså. Det här är Göteborgs enda chokladfabrik, stämmer det? Alltså, vi har choklad från grunden. Vi gör ju choklad på bara två ingredienser, kakaobönor och råsocker. När vi maximerar bönans unika smak då, det är som vin och kaffe. Beroende på vart bönan kommer ifrån så kommer en viss smak. Ja. Så att det är vår grej, så väldigt ren produkt. Ja. Så det är smält man då liksom, och så göttar det sig och sen blir det choklad? Exakt, man maler ner det. Som sagt, vi gör ju choklad från råböna till färdig choklad. Så det första som sker är att bönorna kommer i sådana här säckar. 60 eller 30 kilo säckar. Vartefter vi tar in bönorna i vår fabrik här då och gör choklad. Var kommer bönorna ifrån då? Kakaoträden växer runt ekvatorn, 20 grader norr och söder om ekvatorn, så att det finns ju runt om i hela världen nu då. Ja. Ursprunget säger man ju var Centralamerika där, men sen har det ju spridit sig runt om i världen och största producenten just nu är ju Afrika. Så här ser kakaobönorna ut alltså? Ja, men de här är ju inte råa, utan alla kakaobönor fermenterar man. Och det innebär att man... En fermenter, alltså typ surkål är fermenterat. Frukten ser ut ungefär som en honungsmelon. Och så öppnar man den och där inne så är det vita, slämmiga kärnor. Så de lägger man i stora trälådor tillsammans. Och så ligger de där och fermenterar. Alltså det jäser. Jaha. Det är en jäsningsprocess. Och så rör man runt så man får... Och det är ju den processen som gör att bönorna får sin smak. Så jaha. Innan det så smakar en kakaobön ungefär som en... Men det här är inte att rekommendera att äta bara så här, för man blir lite sugen på att bara äta. Man kan göra det. Så det vi gör då är att vi tar upp de där bönorna, de orostade, lägger dem på plåtar och sen så rostar vi. Det som händer när man rostar dem också är ju att skalet lossnar lite lättare från själva bönan, för det är ett skal på här. Ja. Så om man trycker lite så här på dem så är det ett sånt här tunt skal. Nej, men... Oj, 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 oj. Och det är det här som vi använder, som man kan brygga te på. För det sitter ju mycket smaker i det här skalet. Ja, det är lite som att köra på kräftskal, göra en fond. Ja, men exakt. Och sen precis. Här inne så ser ni att det ligger en böna. Och den ser ut lite som en hjärna. Den har ju de här mönstren där. Men den är också väldigt skör. Så du ser att nu har jag bara liksom tryckt till den. Och den faller isär då, så självt. Vi smakar. Ja. Skål. Vi smakar. Lite som en blandning mellan kaffe och choklad typ. Ja, men de som inte gör det på det här viset, kör de alltså färdig kakao och socker och slänger i eller vad? Jag tror att de flesta som jobbar med choklad köper en färdig chokladmassa. Så det som vi håller på att göra i de här maskinerna, ja, när vi mal ner bönorna, den massan kan man ju köpa. Fördelen vi tycker med att göra det själva är att vi sätter ju vårt recept från början. Mm. Vi bestämmer vilken temperatur vi rostar om, hur länge vi vill rosta. Ja, men... Vi sätter ju liksom första karaktären. Ja, men ni får ju sätta er egen touch på det. Det blir ju mer personligt. Ja, det här är skalet. Åh, jävlar. Men det går inte att göra någonting med skalet. För det här det ser ju väldigt gott ut. Jo, alltså dels så gör vi brygger te. Ja, just det. Så sen så... har vi ett bryggeri här i Göteborg, ett ölbryggeri, ja, just det, som tar hand om vårt skal, så att man kan absolut använda det. Är produktionen igång varje dag? Alltså är det... Ja, alltså vi har ju olika moment, så idag på torsdagar så rostar vi och så kör vi winnowen, så vi har nips, sen så på tisdag
arbetsdagar och fredagar så sätter vi de här maskinerna. Och det är ju de maskinerna som mal ner bönan. Man blir lite törstig och bara, du vet, som man gjorde när man var liten och bara dricker lite. Det gör man inte, va? Det gör man inte riktigt. Nej. Nästa moment efter det här då tar man ju de nipsen och så kör man ner dem i den här maskinen som står på bordet. Det är en pre-grinder. Den väsnas också massa. Så då häller man ner nipsen här. Ja. Och sen så är det en kvarn som bara grovt mal ner bönorna så att det blir en flytande massa. Och den massan fyller vi då sen över i de här maskinerna så att det mals ner. För det här är stenmalar. Vad är det för procent på den här chokladen? 70% är det på den som är 70. Där. Ja, så vi bra. Kör nästan alla våra kakor är 70%iga. Ja. Vi har en 85%ig och en 100%ig. Choklad, alltså att det är en grej när man blir lite äldre så uppskattar man en 70% mer än vad man gjorde när man var lite yngre. Du vet, nu kan jag tycka det är gott att köpa en 70% med typ havssalt. Det hade inte jag köpt för 7 år sedan. Du är 29. Ja. Du är 29 år. Ja. Nu pratar vi som att du är 73, Carl. Ja, men 29. Gillar du inte 70% choklad? Jo, men det gjorde jag när jag var liten med. Nej, det gjorde inte jag. Jo. Det gjorde inte jag. Jo. Då gillar jag bara schweizernöt och daim liksom. Och efter blocken, då smälter man ner chokladen i peppan. Och sen så tar man gjutformar och gör chokladkakor. Jag kan bara visa. Så kommer det ut choklad. Och nu är den här ganska tjock. Ja. Den fyller ju inte ut hela formen. Ställer man den där och så sätter man på skak. Nej men fan vad smak! Så vibreras det ut liksom? Okej, för det här är så kraftigt så att man måste banka lite. Ja. Så här, det är en färdig chokladkaka. Om man vill ha smaksättning på den. Ja. Vi pratar om havssalt till exempel. Ja. Det här är ett isländskt fint havssalt. Då strösslar man lite på så här. Så. Och det är så man smaksätter, för det gör man inte i chokladen liksom. Vi gör inte det. Man kan ju göra det, ja. Men vi tycker att dels att det är trevligt att se att ja, det är en riktig smak, att det inte är något kemiskt bara som ligger i. Jag vill göra en egen choklad. Ja. Får vi göra varsin choklad? Det är klart att vi gör det. Vad ska du ha för smak? Choklad. Niklas, jag tycker du ska lägga på lite chokladmusik här. Nej, inte den. Något lite mer chokladigt. Så ja. Trycker där och man får vara väldigt försiktig då. Ja. Ja, nu är det här grejen. Ja. Mina smaker idag, det är pa. Frosties. När man var liten så åt man ju det. Jag gjorde det i alla fall nästan varje dag. Ja, jag också. Det är sött och gott, det är krispigt. Ja, och det kan ju... Det passar man ju bra med... Sött med sött, det brukar ju gå. Ser du, det är lite sockerigt på. Åh oh, jävlar, det blir... Nästa smak. Maräng. Jag tänker typ så här. Om man gör en sån här marängchoklad. Tänk att liksom bara måla ner det med lite vaniljglass. Ja. Fan vad gott. Lite så. Ja, fint ju. Och sista. Torkad ananas. Det ser ut som torkad svamp där, typ kantarell. Ja, det gör det faktiskt. Så, det här blir bra. Vi har frosties, vi har maräng och vi har torkad ananas. Torkad ananas. Så kör vi in där i kylen. Så. Och sen så ska det vara där i... Känns som att den är... Det blir lite luftbubblig ju. Okej, jag börjar med min första smaksättning då. Ni vet att jag älskar chips. Västkustchips, havssalt räfflade. Du vet, få det här krispiga och saltet. Jajamän. Oj. Oj, oj, oj. Den gör sig bra där på faktiskt. Så någonting räcker tror jag. Jättebra. Vet jag, det måste vara fint. Ja just det, jag måste presentera. De dödskallarna, hallonlakris. Jag har chips, där är dödskalle, hallonlakrits. Vad ska jag ha med då? För nu blir det, jag skulle egentligen bara gjort två. Jag testar. Vad skrattar du då? Det är väl spännande det här. Ja. Jag kör en holiday kaka också. Vad är det med dig? Oh, men du, Kalle, det luktar ju... Himmelriket. Lång väg. Vi har chips, dödskallar och holiday dip. Det här är en riktig helgbricka. Ja, om du är 7 år.
Vi kör en avsmakning. Det här ska ju stelna i 30 minuter. Sen gör vi en avsmakning och ser vilken som blir bäst. Nu har vi ställt våra kakor i kylen. Vad gör vi sen? När de har stelnat, då tar vi ut kakorna och sen så lägger man dem i den här vagnen. Ja. På varsin plåt. Varsin smak på varsin plåt. Och så är det ju viktigt att man skriver då vad det är för smak. Ja, just det, så vi får skriva. Ja, vi får skriva vad vi har det. Kolla. Fattar du den här? Håll i dig. Håll i dig. Ja, men är det färdigt? Ja, det är klart. Oj, jag blir så jävla sugen på att testa det här. Innan vi packar chokladen så vill vi bara säga att från och med nästa vecka så är våran podd Mellan himmel och jord exklusiv hos Podmi. Ja, och det här innebär ju då att podden från och med nästa vecka är helt reklamfri. Ja. I all framtid. För oss är det pirr i magen. Vi kommer slippa all reklam, så jäkla skönt. Man laddar ner Podmi-appen på Google Play eller på App Store. Men gå in på podmi.com för att regga våran rabattkod. Rabattkoden är JLC och då får du en månads gratis lyssning. Och efter det betalar man 79 kronor i månaden. Exakt, i våran lilla present. Ni har en månads gratis lyssnande med koden JLC. Ni kan ju göra det via telefonen också, men då får ni gå in på Safari eller sådär. Ja, precis. Så att ni går in på webbläsaren. Men det är 79 spänn i månaden och då har ni tillgång till massa, det är inte bara våran podd, utan det är Skäringer och Näsvold, Sexet. Det finns... Nej, det finns en om Jeffrey Epstein. Ja. Jag kollar, jag tycker det är jätteintressant. Han var ju ett riktigt svin alltså. Ja. Det finns massa bra grejer. Ja, det finns skitmycket bra poddar och ni slipper all reklam. Det blir som poddarnas Netflix. Mm. Eller det är som det, rättare ja, sagt. Precis. Ja. Så länk finns i beskrivningen till Podmi. Ja, vi hörs på torsdagar. Det gör vi. Signa upp er. Skojar du med mig? Vad är det gott? Men titta, Niklas! Nej, men skämtar du? Det är små fiskar! Det är små fiskar! Nej, men de små liven, vet du. Har det blivit en liten choklad av dig? Nej, men kolla, det är gräshoppor i. Ska vi testa en fisk och en gräshoppa? Vad vill du ha, fisk eller gräshoppa? Gräshoppa. Vill du ha det? Ja, du kör fisk, jag kör gräshoppa. Ja, men du, det var inte mycket gräshoppa på den, du. Nej, det är vingar och skärt. Ja, men jag är ett helt fiskbevär. Men det här är en halv gräshoppa? Ja. Okej. Okay. Nej, men du skämtar. Det här kan man inte göra. Det här går inte. Varför gör de så här? Alltså, det på riktigt, det smakar fisk i hela munnen med choklad. Det här funkar inte. Häng med en sväng med en maräng. Gör du julrim? Ja. Ska vi börja med att smaka på mina tre kakor då? Ja. Här har vi ju dödskallen, chips och håll i dig. Jag tror att håll i dig dippen och chokladen är svår. Så vi börjar med den. Okej. Ja, det här är väldigt speciellt. Alltså det kan ju, chips och dipp kan ju passa bra ihop kanske. Så här innan, vilken tror ni är godast av de tre? Jag tror ju chips. Ja, det tror jag med. Ja, det är salta ihop med söta och... Ja. Skål. Skål. Men inte så farligt. Nej. Det är ingen favorit om man säger så. Nej. Då går vi över till dödskallen tycker jag. Ja. Eller nej, det gör vi inte. Vi går på den som ni tror är godast. Chipsen. Hallå dip. Den testar vi nu. Hallå dip. Det är ett chips som skriker hallå dip. Jag känner inte så mycket salt. Men det var gott. Men det var bra. Det är lite crunchy. Mm. Jag trodde de skulle vara godare. Jag trodde också de skulle vara godare. Skulle du köra på extra med flingsalt tror jag? Mm. Jag tyckte det... Alltså att det crunchar lite, det tycker, älskar jag alltså. Ja. Men det smakar ju typ crunch och... Man gillar crunch, jag gillar crunch i mat och allting. Crunch är gott alltså. Nu avslutar, den här är jag sugen på. Det kanske är så att det här är vinnaren. Säker om den är godast då ja. Ja, jag tror fan det. För att det blir lite mer sötma i. Lite mer schwung. Lite mer schwung. Det här är ju lördag. Det här är gott. Som att ta en näve ur godisskålen. Mm. Och blanda. Mm. Men det gillar jag. Det här var gott. Mm. Det här var bra. Mm. Bästa hittills. Alltså på riktigt. Håll i dig. Tillförde inte så jävla mycket. Det blev konstigt. Chipsen smakade inte så mycket. Den här. Karaktär kom. Mm. Det här, verkligen. Karaktär. Det här är en sån lite rolig grej du hade kunnat ha på en Michelin-krog faktiskt. Mm. Tycker jag vi börjar med häng med en sväng med en maräng. Mm. Ja. Okej, då smakar vi. Ja.
Nej men vänta, det smakar ju fan. Har jag kvar den fisksmaken i munnen? Smakar det inte? Herregud, smakar det lite fisk i slutet. Men vad syr? Nej men den får någon sån konstig ton. Det kanske inte går ihop. Det smakar inte. Ja men det smakar inte sött. Nej. Det, ja, det... Så det är typ syrligt så. Du sa att det nästan blir som fisk. Nej, jag känner ingen fisk. Jag känner att det smakar fisk. Fisk? Ja men är det för att jag åt en fisk innan? Vet du vad jag tycker det smakar som? Som någon form av godispulver du är som så här stinger lite. Okej, då kör vi NS. Åh, den här är spännande. Mm. Det här känns som en vuxen choklad. Med torkad ananas och 70%. Den smakar lite som jag hade förväntat mig faktiskt. Men... Det är ganska syrlig. Ja. Det är någon så här syrlig... Mm. Det måste nog tas. Jag kan ju säga att den här var ju bättre än... Verkligen. Jag tror min favorit kommer nu. Frosties. Det är den mest lekfulla av alla chokladkakor som någonsin tillverkats. Storm och Bille chokladfabrik Uganda Frosties Tony. Vi öppnar upp den här nu. Ja, tar den. Okej. Okay. Sista smaken. Sista smaken, sista chokladen. Alltså grejen att chokladen är ju relativt mörk. Det är mycket smak man får, ju bara en hint liksom. Och det var, jag tycker det var gott. Det är det som är bra för att du har ljusare choklad. Du har inte pallat så mycket. Du kan äta en hel sån här kaka. Jag gillar den. Jag tycker att vinnaren är min ananas. Nej, vet du vad jag tycker? Jag tycker faktiskt att hallonlaktis var de bästa. Tycker ni? Tycker du också det? Om det ska gå under Storm och Bille, ja. Då tycker jag ananas. Ja. Om det ska gå under GLC. Gott och ja. Under gott då är det hallonlaktis. Ja, men det köper jag. Det kanske var mest karaktär i hallonlaktis. Det är väl därför. Ja. Det hände väl mest där. Ja. Men som du säger, ja. Och så chipsen vart jag mest besviken på. Ja. Och marängen var konstigast. Mm. Konstigast. För du gillar ju Håll i dig väldigt mycket. Eller hur? Nej men vet du vad? Man trodde ju att Håll i dig skulle vara riktigt konstig. Ja. Men den var ju bättre än marängen. Ja. Tycker jag. Ja, nej. Ja. Men designen tycker jag ju Frosties var bäst. Ja. Visserligen. Ja. Är du Frosties? Är det? Nej. Ja. Men ett stort tack för att vi fick komma hit och testa choklad. Ja. Tack själva. Det var jättekul att vara här. Nu har vi lärt oss en hel del om kakaobönor och hur det går till. Ja, besök Storm och Bille i Göteborg. Linné, säger man ju. Fråga efter en Frosties. Nej, den har de inte. Men det är havssalt kan du köpa. Ja, och varm choklad. Ja. Det finns mycket gott. Tack för att ni har kollat. Ja, tack så mycket. Vi tar med det här hem och ger till... Kidsen, ja. Ja, det låter som att ni har 7 barn. Ja, tack för att ni har kollat. Tog upp avsnittet. Vi syns nästa söndag. Lyssna på vad det är. Ja.